Det här är alltså uppdrag 2 i Red Flag 94.2. Och dagens uppdrag heter Radiotystnad. Anfallet mot fiendens helikopterbas gick bra, får man väl säga. Flertalet helikoptrar slogs ut och fienden verkar ha förstått budskapet och dragit tillbaka sina helikoptrar. De vill inte riktigt förlora flera av dem. Fienden fortsätter dock att kommunicera med sina team via en serie radiomaster som sänder både krypterad radiotrafik och instruktioner via nummerstationer. De här masterna är placerade på höga punkter nära landets norra gräns och är en prioriterad måltavla. Och vi som attacken har då fått uppdraget att slå ut dem. På grund av att radiomasterna i fredstid har civila uppgifter så har fienden inte placerat ut mycket för att försvara dem utan verkar tro att vår ovilja att anfalla civila måltavlor kommer göra att de inte angrips. Därför kan ni förvänta er minimalt med luftvärn kring själva målområdet och finns det luftvärn kommer det antagligen vara av den äldre sorten. När fienden väl förstått vår avsikt kan vi också vänta oss att de kommer skicka upp flygplan. Av det skälet bör anfallet ske samordnat inom divisionen för att undvika att en grupp kommer in sent och blir angripna under själva anfallet. Vi kommer enbart ha indirekt understöd under operationen. Vi har avsiktligt planerat anfallet så att det ska ske precis efter att en bombräd genomförts mot fienden och våra Eagles bör ha tunnat ut fiendens främsta jaktflygplan. Då vi inte kan förutse hur effektivt anfallet med B-52 kommer att vara kommer varje Viggen bära 4 jaktrobotar istället för 2. Utgå inte från att amerikanerna kan hjälpa oss med jaktskydd. Genomförande borde ni ha gått igenom, men jag tänker dra igenom det i alla fall. Beväpningen är 2 stycken ARA-kapsel, 2 stycken Robot 74 och 2 stycken Robot 24J. Preflight är väldigt enkelt. Det är sätt i datakort, reflola in 99 och målpunkt 4. Radiokanaler FR22, radio 1, bla bla bla, tryck 1. Vi startar självständigt. Planen kommer, ja, själva startordningen är precis som förra gången. Så att en grupp är startbana 1, udda nummer startar vänsterbana, jämna nummer startar högre bana. Och vi använder tiden i luften till brytpunkt 2 att samla själva formeringen. Från och med brytpunkt 2 påbörjas lågflygningen. Brytpunkt 4 är målpunkten. Målen är högt upp på en rad med höjder och upptagning bör ske med hänsyn till terräng. Grupper som utfört sina anfall stannar kvar i målområdet och agerar jaktskydd till samtliga grupper slutfört sina anfall. När alla grupper nedkämpat sina mål flyger grupperna självständigt till brytpunkt 5 och väl där bestämmer piloterna hur de har bränsle att ta sig till Nellis eller behöver tanka på Lincoln Airport. Och här har ni då flygningen för dagen. Som vanligt, undvik containern. Grupperna har inte ändrats överhuvudtaget, så de ser ut precis som de gjorde förra veckan. Reglerna har inte heller ändrats speciellt mycket. Ni får fortfarande inte flyga inom containern. Ni får fortfarande inte flyga lågt över farmen. Och ni får enbart tacka på Gulf Rivetments och allt det där. Om gruppen slår ut sitt mål får varje gruppmedlem en poäng. Att ta hem planet hem säkert i Nellis igen ger poäng. Så det vill säga att förutsatt att ni slår ut den måltavla som ni ska till så får alla i gruppen poäng. Det kommer antagligen finnas fler master där än vad det finns grupper. Ni får inga extra poäng om ni slår ut ännu en mast, men ni kan göra det i alla fall ifall ni inte har någonting annat att skjuta på. Enfield 1, redo att starta. Tack så. Ja, ni kan dra iväg. 2 och 4 är klara. Jag vet inte hur det såg ut för 3:an. Jo, 3:an är klara. Förstått. Gott, men då tycker jag vi sätter igång då. Taxar efter detta. Här är en fyllde, taxar.
två taktar. En för tre taxa. Det rullar på bra idag, Jonathan. Gott så. När är en bra idé att lägga in nav? En till fyra taxar. Lägg in nav precis innan du startar. Uppfattat. Jag kan till och med lägga till det i utropet under starten, så gör vi det enkelt för oss. Gör så. Jag vet att Erik brukar göra det, så jag får stjäla hans manér. Jag tar banan om 3 left. En till 2 tar banan 03 right. Den är redo. Banan är fri, luften fri. Rulla upp lite. Vi startar synkroniserat. Och en till 3 kommer behöva köra förbi dig. Jag pratade med Sponge. Sorry, Pat. Ja, nu är det gjort. Yes, stå över till lägena.
självmant. Ett mål nedslaget.
i efterhand hur vem som sköt vad. Det finns åtminstone en mast som är kvar i alla fall nu, om någon blir kvar. Ingen mer sen, va? Att jag ligger lång final. Okej, hur är det menat att jag ska gapa på tower? Enfield 22 turn heading 52 for 10 miles. Please repeat, heading 52. Heading 40, 10 miles. 4, 9, 0, 0. Jag vet inte vad de menar, om de menar 40 eller 400. Enfield 13 efterfrågar vilken taximan jag ska ta ut från 2-1. Jag tar den sista taximanen. Du har shooter till vänster. Absolut. Fill 2-2, 0 degrees for 4 miles. Affirmative, 0 degrees, 4 miles.